för någonting. Så jag tänkte jag måste ta reda på vad det är för någonting. Okej. Så jag försöker hitta någon bra bok om det. Den krokiga vägen till Fairtrade. Yes, jag har hittat den. Vad kommer du fram till? Det står en massa smarta saker inne. Schyssta bananer. Det står att arbetarna då får... Ganska bra grej det här med Fairtrade. Ja. Vi får nog enas om det. Ja.